Var det dags för lite OMX30 och SP500 och det är för den 24 i första. Ja, OMX30 gick plus idag. Kika lite på USA här, så ligger det på ja, nollan. Vi går direkt in i OMX30 här nu då. Så lägga till EMA 50 här. Jag kan säga att det gick ner och svans av, fick vi en reaktion därifrån, men kör vi line chart så kan man ju lägga in datum 23 där också. 23 har vi ju fått lite reaktion på, men ja, det är ju det, han ju som nu exempel, han gör fortfarande högre bottnar då i det korta. Så så får vi se, kanske att jag säger att det är 1-2 och det är en 3-4. Ja, jag vet inte, jag borde få en 3-4 till då. För det är lite, den går så här sidledes direkt. Vi gör så här, vi kan gå in, vi gör så här först, vi tar candlesticks, vi tar bort den där och går in i en timmes. För mig så här, när den går så här sidledes direkt, så tänker jag på att det kanske är en 3-4 då, men frågan är om det här också är en 3-4 då. Gick ju ner 27 och fippade därifrån till dit, så gick vi ner mot 50% av den här korta vågen då. Så ja, vi går ut fram och tillbaka här nu ute. Så kolla Heiken Ashi. Alltså det är ju ingen, kan man säga, purfärsk. Det ska vara en sån här Heiken då, men det här är ju osäkerhet. Så och lite intressant att vi har ju stängt och även trade där, kan man säga, ovanför EMA 50 då. Så är det korta, så är det positivt. Så får vi se om det här är 1-2-3 nu då, eller som jag pratade om, det är lite hur man tänker på Elliott Wave. Kikar väl lite på Ultimate, så har han ju gått över den toppen så då, men om vi gör så lite att vi gör så här. Vi hade ju en väldigt kort, kan man säga då, negativ TV gräns där. Man pushar på vidare uppåt, tror jag, förbi den där. 24. Så lite med datum 27 som vi har visat, kommer in på söndag. 27 är ju de som är lite gulmarkerade. Finns också på 26 och sånt också här då, men även med all time high kom in där 27 april. Så candlesticks. Vi går till, eller jag går in i SP500 här. Ja, jag har ut en säljsignal för mig själv. Jag har ju tror jag, köpt för nedgång då. Så annars går man ut i en timmes grafen. Ja, sidledes. Här är en 3-4. Där får vi se lite här nu. Man är där, vi hade ju en liten rising wedge här, kan man säga, gick upp och toucha adan där och fick reaktion därifrån. Så men det är ingen riktigt så här impuls cell nere till exempel. Så ja, lite avvaktande, se vad som händer. Men lite kul att jag har sparat, jag har ju haft, ja,
de andra filmerna som har haft massa fibracin har jag tagit bort där, men nu har jag kvar den jag fibbar därifrån upp dit då, på grund av att vi gick ju ner och touchade den fibnivån lite snyggt så. Vi ska se, jag ska ta och fippa därifrån till dit. Så för jag kom också in med en annan fippnivå på den här lilla vågen här exempel. Men 50% är ju här uppe och går precis för de här topparna då. Jag har gått ner 62 punkter. Tänker jag på 60 cykeln där då. 82, kan vi se, kolla det här då, 91. Tänker jag på 90 som vanligt. Vi ska se om vi kan ta och filma därifrån till dit. Gör man så, så är det ju 50% av dammvågen då. Kollar man lite på RSC en timme sen då. Jag kör ju med 15 när jag satt den på grund av att det är hälften av 30 cykeln där då. Men jag kikar lite på den nivån här. Den kan vi ta bort där. Men vi är väldigt hög, på höga nivå här. Och kollar man bakåt så har vi haft här exempel. Och kikar man nu mer så hade vi ju, nu ska vi se. Vi kan. Kikar man tillbaka lite så det var ju den här nivån. Visst, kan man ju se lite att även om det är höga nivå, vad händer? Ja, det kan ju pusha på vidare ändå. Ofta blir det ju så att då behöver nästan gå silligt, att alltså smälter den vågen upp till exempel. Så vi tar, vi går ut i, om vi kikar lite på hiken så har det blivit en röd där, men vi fick ju ett rött där och en röd där. Momentumet för uppgång kan man säga är ju väldigt stark. Så. Volym, ja. Man kan säga att det är lite mer köpvolym här än säljvolym. Men här har det också varit väldigt kopiöst mycket säljvolym. Så vi får se. Det känns som det väntar ut på något för att få kanske reaktion så uppåt eller neråt. Sen jag pratade lite om att jag kände lite olustig över på i tisdags att det blir sånt utbrott. Jag litar inte på utbrott på måndagar. Ja, som exempel så nu var det att i måndag så var det stängt, så att tisdagen blir utbrott. Eller ja. Jag har varit med förr att det ja, att det hänt något exempel vid helgen, så blir det blåsning. Man tror att det vänder och sen bara pumpar på vidare hela veckan. Bara, så som jag känner utbrott är bättre runt onsdag, torsdag, typ fredag exempel. För då har marknaden smält om det är, ja, om det hänt något under helgen exempel och sånt. Så det var jag känner fall om min erfarenhet. Yes, vi kan kolla även MA50 här som ligger och går. Jag ser man ju vanlig moving average. Det har varit reaktion ner exempel, kom in köpare så. Vi får se vad som händer. I alla fall, jag ligger kvar för nedgång så. Yes. Bra, ha det så bra. Vi hörs. Hej då.